morsa. Välkomna till köksskolan. Idag ska ni få lära er hur man gör snabbmat. Och istället för att göra den i ugnen så kan vi också göra det på ett annat sätt. Alltså jag är hungrig så jag orkar inte vänta. För att få lite extra boost så ska vi köra med den här. Det här blir asbra. Nu vet ni hur man gör varma mackor. Det funkar även till pizza. Så glöm inte att prenumerera annars. Och nu ska vi garnera lite med de här.